allesammans, välkomna till ännu en coffee talk med mig. Fast jag insåg precis att jag inte har kaffe. Idag så tänkte jag ge er tips på hur man kan göra för att skapa en egen träningsstruktur som funkar. Och det finns ju lite olika typer av träningsstrukturer. Det som jag tänker med en träningsstruktur är ju liksom en grov träningsplanering liksom. Och hur man ska tänka med sin träningsstruktur. Och vissa vill ju ha extremt detaljerad träningsstruktur. Vissa vill inte alls ha någon sådär träningsstruktur. Vissa vill ha liksom en sådär flytande överlag. Och det är väl lite mera hur jag vill ha det. Så vissa då vill ju ha extremt detaljerad och veta liksom varje minut eller varje repetition eller varje pass liksom. Och en struktur är ju inte bara en veckovis plan liksom, utan det här är ju någonting som ska sträcka sig över ett år, kanske flera år och så. Och vissa vill ju ha det här, ja, men det här passet jag gör där i september ska vara upplägg för det som är i december och den repetitionen där med så mycket vila, det ska liksom vara för det i december då. Det är ju fine, vissa vill ha det. Jag tycker inte det är jätteroligt, men vissa tycker det är skitkul. Och jag tycker det är ganska roligt att planera sånt för andra. Jag tycker själv inte det är så motiverande. Och då handlar det ju verkligen om att nörda ner sig i varje grej inför det här passet liksom. Som kanske lägger upp för det som hände i mars. Så detaljerad kan man ju vara. Vissa, mer jag, vissa tycker det är roligare att ha liksom bara, ja men om jag kör på typ det här sättet och tränar liksom specifikt för det här, så kommer det gynna det här sen som kanske kommer gynna det här. Till exempel som min egen träning nu så ska jag börja köra lite mera prehab-träning för att undvika liksom skador i min löpning nu då. Och det kommer inte vara liksom, ja men om jag gör 8 repetitioner på den här vikten och sen vila så här många sekunder och sen så kommer jag göra det här och det här och det här. Utan det kommer ju vara lite flytande fast ändå en hyfsad struktur i det. Fram, ja men hela vägen till mitt maraton liksom. Och man kan ju göra det jätteavancerat och man kan ju göra det inte så avancerat liksom. Och sen så finns det ju liksom personer som inte alls vill ha någon sån här typ av struktur, utan man går lite på känsla, man tar det som är roligt, man kör lite kanske prehab ibland och man kör lite styrka ibland och man kör lite grupppass ibland och man gör liksom det som, ja men känns bra, man måste ju inte ha någon struktur liksom. Men om man vill ha någon typ av prestationsförbättring så tycker jag ändå man ska ha en struktur i sin träning och man funderar över. För det är ganska lätt att man vill göra mycket av allt liksom. Men man får ändå så här, om man verkligen vill bli bättre, då får man ju ändå sätta upp en slags struktur för sig själv och fundera över om hur mycket jag ska träna, hur ofta och så. Så att man inte bara kör på och rullar på liksom, utan man verkligen försöker komma framåt liksom. Så det som jag försöker få med i en träningsstruktur, framförallt när jag ska börja, men när jag ska starta igång en ny PT-kund, så brukar jag alltid kolla på, ja men vad är det stora målet, vad är det man vill komma fram till, vad är det för slutresultat man vill ha, och sen så ut efter personens liv så kollar vi över, ja men hur många pass i veckan kan man köra, hur specifikt ska det vara lite flytande eller ska det vara liksom, ja men procentuellt efter vikt eller efter tid eller kilometer eller liksom vad är det som du vill, men vad man har för mål. Och sen kolla då, ja men den här veckan, ja men då kör vi lite lättare pass och sen så kanske man kör lite tyngre pass nästa vecka och så kollar man liksom över vilket upplägg man ska ha, vilka progressioner man ska ha med och sånt. Och det, allting är ju individuellt, det beror på, allting beror på liksom hur mycket du äter, hur mycket du sover, vad du gör annars, har du ett aktivt liv eller har du ett passivt liv, rörelsemässigt alltså.
Kanske har du ett jobb där du rör på dig jättemycket, kanske du inte ska ha så jättemycket konditionsträning, då kanske det är mera om en prehab, rehab och sen lite mer muskelstärkande liksom. Det beror ju på liksom. Vad behöver du ha i din träningsstruktur? Så det som jag tänker med min träningsstruktur, det är ju att jag har, just nu så har jag planerat för 10 stycken träningspass som jag ska köra rullande liksom. Och de 10 är 10 styrketräningspass. Och sen har jag tänkt att jag ska springa 2 eller 3 gånger i veckan. Och då kommer jag varva så att det blir varannan gång. Oftast i alla fall, jag försöker det. Och då har jag ju planerat så att om jag får en struktur av båda mina mål. För jag vill ju, jag ska ju träna för det här maratonet. Och i den maratonsträningen så planerar jag för att inte skada mig också. Så då blir det ju löpning där på ena sidan. Och sen så blir det pre-träning på andra sidan. Men på andra sidan så ska jag också träna för att man blir starkare. Så det får jag lägga in det där också. Så det handlar ju om att få ihop det här livspusslet, eller vad man ska säga. Träningspusslet. Att kolla över hur mycket du sover och hur mycket du borde sova om du känner dig pigg eller trött. Vad du äter så att du har liksom energi. Vad du har för mål och så, och sen hur mycket du har tid att träna. Och sen fundera också på, gillar du ens att ha en sån här tydlig plan och struktur, eller vill du ha det lite mer flytande? Och sen så antingen om du planerar med procent och sånt själv, eller om du tar hjälp av en coach som kan räkna på sånt, eller om man vill ha mer höftande i sin träning. Jag tycker det är skönare när det är höft. Alltså att jag inte riktigt kör så här. Jag vet ju att jag kommer inte få samma träningsresultat som om jag körde exakt precis så här. Men jag tycker inte det är roligt att köra liksom. Jag vill kunna göra lite som jag känner för. För då vet jag att jag kommer inte få samma träningsresultat som om jag körde så här. Det får man ju bara acceptera. Ja. Jag hoppas att du fick med dig någonting av den här videon och att du fick lite inspiration i hur du kan göra för att skapa en egen träningsstruktur. Ha det bäst, så hörs vi. Hejdå!